Hallå, där brast den. Tjo, det här är Sam Eve från Hafla-gruppen med Dina. Jag tänkte passa på att säga att jag verkligen diggar det Melika gör för svensk hiphop. Sättet hon uppmärksammar och lyfter upp allt i grundens värld. Det behövs verkligen för att hålla svensk hiphop i toppform. Hon är deep in the game också. Kom ihåg när hon var på en spelning jag hade 2001 och stod och hoppade där som en maniac. Jag tror hon har det i blodet. En riktigt skön tjej med stora ambitioner. Och jag önskar dig all lycka med ditt projekt. Jalla. What up, what up? KJ heter jag. Jobbar som musikproducent för Stay Crown Music Group i Göteborg. Jag vill bara säga tack till Melika för att man fick medverka med hennes dokumentär som kommer ut snart. Hot shit. Träffade henne förra sommaren. Sedan så gjorde hon en intervju med mig när jag var på Stockholm nyligen. Riktigt nice. Thank you, Melika. Halle, baby. Hur många rappare kan säga det? Men jag hade ingen mobil, jag hade ingen blogg, jag sysslar inte med det. Jag var bara på Facebook, jag är inlåst. Så min pappa fick komma in och bryta upp dörr. Kom. Många rappare kan säga det, va? Den låten blev inte så bra, förstår du? Någon annan hade kanske skrytit. Mannen, jag var inlåst i mig, så det blev värsta hiten. Nej, mannen, jag blev rädd. Här efter i alla fall ett par timmar så försvinner syret. Men ni ser mina idoler. Jag har mina idoler här. Victor Jara, Violeta Parra, Che Guevara. Jag har gamla minnen här. Golos, vår dokumentärfilm som kom för ett par år sedan. En film av Erik Bäving och Magnus Gärten. Golos. Sagonsa, Rode, Carla och Chafik. Den är fin, ha. Visst, det är inte alla som har gjort en film, ha? Sen den här snubben gillar jag jättemycket. Det här är mina amerikanska rap-snubbar som jag gillar. Och det här är mina kompisar från Chile. Jag har jättebra för dem nu, Chamanes. De har precis släppt en ny skiva. Cesar, som också sjunger i Chamanes. Han är den nya medlemmen i Advance Patrol. Snygg där. Sen, vad har jag med? Jag har någon annan. Jag har min Virgen Maria som skyddar mig. Urdup, vår gamla verksamhet. En massa backdrops. Så ytterligare skiv. Åh, här har jag lite gamla gudingar. Kolla, jag har Området är på plats. Andra singeln. Tillsammans med Hellfjotar och Lilleman. 2003. Vi är dem. På den tiden var vinyl. För er unga som inte vet vad det är vinyl. Det är sådana man scratchar på. Förstår ni? Kolla, jag var snygg på den tiden. Nu är jag bara tjock. Kolla, första plattan, mannen. På vinyl. Många säger att jag har MP3 nu för tiden. Kolla, jag har vinyl, mannen. Jag har blivit en gammal gubbe. Kolla. Vinyl, mannen. På riktigt. Jag går inte runt med mina USB. Jag har vinylen. Också en annan vinyl, ja. En lite hiphop-historia här. Det här jag drar ut min frustration. Precis när jag ska... Då har vi konferensrummet. Man kan inte bara rappa, man måste planera, man måste träffas och skriva ner saker och ting. Det kan inte bara vara studie, utan märkligheten är också, shit, han gammal pizzakartong. Men inte min, men här har vi träffas och under konferensrum och så vidare. Jag kan visa er replikal. Kom in i stugan. Lite replikal också med lite, ja, en liten B-studio, en liten NPC man kan sampla in och ha ungdomar som jobbar här och kopplar in 3-4 mycket. Väldigt enkelt, basic, behöver inte mer. Det är bra lokaler och vissa rappare kanske tar sina pengar och investerar i någon kedja eller någon sån. Vi vill göra musik liksom, så. Vi investerar i bra utrustning, i bra mickar och datorer och så vidare. Häng med, kom! Precis fått en ny wallpaper
ifrån en kompis som designar och så vidare, fixar MySpace. Så har han gjort en wallpaper till den nya Advanced Patrol-singen. Det står El Futuro Advanced Patrol featuring Sista, lite reklam och så vidare. I Chile de jobbar på ett annat sätt, en annan puls. De jobbar snabbt, de får ut grejer och de fixar spelningar. Det finns fullt av pengar att hämta om man är intresserad av det, ut och spela och så vidare. Så det känns bra. Det här sista som jag pratade om innan. Massa. Jag har gått över till Mac, ja. Det är du som har inspirerat mig. Det är Massa, jag har tjatat på mig 10 år. Varför jag inte använder Logic? Nu använder jag Logic, okej? Okay? Jag har Logic, okej. Okay. Så. Det var väl allt. Tack för att ni kikade förbi. Du vet inte, nu vet du mannen. Advanced Patrol fortfarande är relevanta i spelet. Och vi är alltid hungriga. Det är bara att vi har varit hungriga och tjackat oss mätta i andra sidan Atlanten. Men nu kommer Gonza med en ny platta, solo-grej. Det är spännande tider. Det är fortfarande musik som gäller. Det har alltid varit musik som gäller. Och fortsätt jobba för det jag gör. Vi befinner oss just nu i Advanced Patrol-studion. Så jag tänkte ställa lite frågor. Men berätta hur Advanced Patrol började. Vi började som kompisar. Det var ingen talangtävling eller någon produkt som sattes ihop, utan vanliga kompisar som träffades efter skolan och tyckte det var jävligt kul att hålla på och freestyla, rappa och träffades. Det var alltid under fokus av musiken, för det var det vi hade gemensamt. Och sen vi fixade våra egna spelningar själva, vi gick till fritidsgården, vi knackade dörrar, vi sa vi vill uppträda i en liten grupp. Och då kunde vi göra det och då fortsatte, det växte därifrån. Liksom. Och detta är mer än 12 år sedan. Så det var rätt länge sedan. Jag har säkert missat en massa detaljer. Men för att göra en lång historia till en kort, det var så det började. Vi var 7-8 pars liksom, som höll på. Och vi kallade oss för... Alltså Advanced Patrol egentligen var ett arbetsnamn. Vi hade inget namn. Men plötsligt vi hade en spelning och vi hade 7-8... rappers och alla ville shine, alla ville rappa och så fan, vi är en patrull och vi är många, vi är avancerade, okej. Det blev ett arbetsnamn. Men sen kom det 400 pass på den spelningen. Så det började sprida sig, Advanced Patrol, när ska ni ha nästa spelning? Så vi fastnade med namnet, eller vi fick det på oss liksom. Så. Men vad betyder Advanced Patrol för dig? För mig det blev ett namn sen. Alltså det betyder ingenting då. Nej. Utan namnet fick sin substans medan vi växte. Och det är väl, för mig är det nytänkande att våga och att inte följa några speciella riktlinjer. Utan vi har alltid varit egna, vi har aldrig flyttat till Stockholm för att det är där det behövs. Många grupper gjorde det. Och vi gjorde aldrig det för att det är bara tänken på hur vi är. Vi har aldrig strävat efter de här kommersiella hitsen. Utan folk från Hammarkullen till Skärholmen kan våra texter. Och här på hemmaplan också. Liksom. Och inte för att vi har aldrig vunnit en Grammys. Vi har aldrig vunnit någon Energy. Vi har aldrig vunnit någonting. Och det är just också för att man har ett speciellt tänkande. Och det är just det som Advanced Patrol är för mig. Våra starka sidor är att vi alltid behållit integriteten. Och skapat musik för oss själva. Först och främst har det varit för Gonza, för Rodde, för mig, för Lilleman, för allihopa som var med i klicken. Vi var för oss själva. För att jag tyckte att Gonzas vers var överfett. Förstår du? Och därför jag ville vara bättre än honom. Och han ville vara bättre. Och så, det var det som var essensen i det. Jag tror att det har varit våra styrkor också. Just att vi var polare från början. Och inte satt sig ihop för att göra någonting eller något speciellt. Och sen därefter växer ju drömmarna. Därefter, shit, vi är ändå rätt duktiga, vi har mycket energi live och vi filmar våra uppträdanden. Vi kanske har någonting här, förstår du? Det var roligt och vi fortsatte och vi växte och vi började spela in våra låtar och så vidare och så vidare. Men har inget roligt minne som du kan typ dela med dig? Jag kan dela med mig i detta rummet för många, många år sedan så skrevs Välkommen till Malmö. Jag har ett foto här, kom hänga. Kolla här. Vi var alla små. Jag har ett foto här ifrån denna lokalen. Detta fotot är exakt denna väggen. Det var en soffa
högtalare. Det var vår replokal. Det är jag, det är Shafua, det är Gonza, det är Rode och Lukas. Och i exakt samma väg har jag den. Och han skrev, oj. Den här blev... Jag lägger den i fickan. Men i detta rummet skrevs Välkommen till Malmö. Och många andra låtar. Så detta rummet är speciellt för mig och för oss. För att här har vi mycket minnen. Och mycket av den gemenskapen. Mycket av de blod, svett och tårar. Mycket, mycket repning har varit här. Så det är ett fint minne. Kommer du ihåg din första text du skrev? Ja. Minns du den? Nej, jag minns inte den. Men jag vet att jag snodde den ifrån Kid Frost. Okay. För er småvalpar som inte vet vem Kid Frost är. Det är för la raza. Det var den första latino-rappare som vi kunde identifiera oss med. Förutom Latin Kings. Men när vi var små så var Kid Frost this for la raza. Dum, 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 dum. Och jag gick hem och jag snodde hans text. Och så gick jag fram till min syster, min stora syster. Och sa, Paula, kolla vad jag har skrivit. Hon bara, du har inte skrivit det. Hon hade kollat på videon också. Hon gillade också Kid Frost. Så det var min första text som jag skrev av. Det var Kid Frost, this for la raza. Jag kommer ihåg min första text på svenska. Okay. Det var på Fjärde Världens första skiva. Vi gästade på deras skiva. Och jag kommer ihåg att jag sa, skriv på svenska. Och jag var tvungen att skriva på svenska. Jag kommer inte ihåg den. Men det är Fjärde Världens första platta. Det är första gången jag rappar på svenska. Och den kommer på deras platta. Vad tvungen, de går inte såhär, nej, det är inte så. Men jag kommer inte ihåg den dock. Jag har svårt att komma ihåg texten. Oj, men du minns annars dina texter. Är det därför du tränar? Är det bra att träna då? Man måste repa dem, ja. Alltså, Gonza sa att han minns alla, men han också. Jag hjälper honom många gånger på scen, men det är mycket texter liksom. Så man kan inte komma ihåg allt. Alltså... Våra shower är kanske inte på 15 minuter för att man kanske har bara material för 15 minuter. Ingen diss mot er, men vi har ett par albums i ryggen och du vet, ibland man måste ändra låten, ibland publiken säger men kör en låten och sen kan man inte den för att man inte har repat in den. Med tanke på hur mycket musik ni har släppt och hur många skivor och allt det är svårt att minnas det ni gjorde för under 2001, 2002. Ja, exakt, det är svårt att minnas alla texter. Om man inte är Jay-Z, du vet, som aldrig skriver sina texter. Men vilken tycker du själv är den bästa låten ni har gjort? Det beror på, alltså idag... Svenska. På svenska, idag är det lördag. Mm. Eller hur? Om du frågar mig imorgon det kommer vara en annan låt. Okej, idag då? Idag är lördag. En bra fråga, på svenska. På svenska. Jag gillar låten Jag minns. Jag gillar den för att den är jag kommer ihåg känslan när jag skrev den. Okay. Och när Gonza kom med sin text och jag kom med min text och vi satte ihop dem. Jag minns, det säger rätt mycket att man minns tillbaka. Mm. Det är en väldigt klyschig text, titel. För att det är många som rappar om saker som har tagit mig hit och hit och dit. Men den här låten, jag minns, var lite mer lite sentimentalt, förstår du? Det är inte så mycket vad vi har åstadkommit rent rapmässigt, utan det var på en personlig plan. Vad man har åstadkommit, vilka hinder man har kommit över. Och sen att Rodde hoppade av och så vidare, Shafik dog och hela den grejen. Den är inbakad där, hela den viben. Så jag minns, idag lördag min favoritlåt på svenska är det Jag minns. Vill du bli en svensk hiphop-legend? Ska du bli en svensk hiphop-legend? Du kan göra några hits tills du ser att du är känd. Men kommer du...